Så hva hender? Jeg har ikke gjort en vlogg i min Tyskland-resa. Jeg har litt snabb background, I guess. Utbyter student i Tyskland just nu, og det her er den siste dagen vi åker hjem i morgen, og så videre, og så videre. Så du kan se her bakom meg, så er det fin nature and everything. Vi har gått i typ 2 timmar upp til noen slags sak som ikke riktig var vald. De forsøkte beskrive det som like bob-åkning and shit. Men ja, det er typ berg- og dalbana, fast man sitter i sin egen kart och man kan, jag vet inte, bromsa och inte gasa, den åker ju bara utför, men man kan bromsa själv, så ni kan se här, just det spak. Så just nu är jag på väg uppifrån, andra åket är fan nice alltså. Det kostade pengar som man kunde ha så här biljetter och grejer och åka 2 gånger, det är fan nice, här kan ni se. Jag hoppas att jag har frontkameran på, men ja, ni borde kunna. Oj, nu kanske jag zoomar eller något. Nej, okej, okay, bra. Ja, här är banan, det går snabbt som billen om man inte bromsar, det är fan nice alltså. Riktigt roligt, nu är jag på väg upp, jag tänkte bara, skulle göra en vlogg här, jag har inte tid ens, jag åkte först och med Filip, min utbytespartner, det var fan nice alltså. Everyone is nice and everyone is awesome and this is awesome, så ja. Sen nu har vi ätit lite lunch, lite mackor så, och sen nu ska vi ta bussen hem och klockan 12:30 och sen ha eftermiddag ledig, och sen ska vi antagligen ut på en spansk restaurang den sista kvällen och ha lite mysigt. Sen imorgon åker vi äter brunch tillsammans sista dagen, vi åker hem imorgon på kvällen, och sen så tar vi, om vi har för att funka, så tar vi tåg in till Frankfurt och går och vissa som vill handla lite mer och så, och sen därifrån så kommer våra utbytespartners föräldrar med våra väskor till Frankfurt, och så tar vi tåget till Frankfurt flygplats och flyger hem klockan 8. Och så tror vi ska träffas på flygplatsen klockan 6. Hoppas ni hör mig fast det låter lite så här konstigt, jag vet inte. Ja. Men jag tänkte bara att jag skulle göra en vlogg här. Tyskland är väldigt fint, det är väldigt mycket kullar, I guess. Jag vill inte säga berg, men ja, det är fan fint alltså. Ja. Så ja, jag tänkte att det här är nog första och sista vloggen antagligen, eftersom jag har inte vloggat när jag bor hos någon annan, slash det är awkward, slash pratar engelska eller svenska, jag vet fan. Oh, ja. Oh well, yes, this is nice and awesome and everything. Jag tror det finns antagligen video från några andra, de filmade när de åkte framåt, så lyckas vi se hur snabbt det går och så vidare. Det är fan i det. See you later and shit. Jag borde antagligen inte sluta vloggen med ordet shit. Okej, vi hörs senare på spåret.